God dag alla mina kära små tomtenissar. Det är verkligen mörkare tider nu. Alltså oavsett när man kollar ut så är det liksom mörkt. Det är lite tråkigt för jag tycker att det är lite roligare att ha så här lite ljus, lite action och sånt. Att det händer någonting. Men, vet du vad som hände precis då? Alltså jag blir så jäkla lack på det här. Kan inte någon förklara det här problemet? Så om det är tjejer eller killar som beställer på Shein. Jag tror faktiskt det är majoriteten av tjejer som beställer där, för att jag har ju kommit fram till det här, tjejer, vi kan gå i kläder som bokstavligen kostar 30 kronor per topp och typ 40 kronor för en kjol och det ser ändå bra ut, men på killar, om de köper en H&M-tröja, det ser faktiskt inte bra ut, utan de måste faktiskt tyvärr upp i lite prisklass för att det ska sitta bra och material och schysst och sånt. Jag blir så sjukt lack på det här. Okej, då ska jag försöka inte få med typ så här några nummer eller någonting som de tjuvar mitt paket. Vi har liksom beställt det här den 15:e. Jag har väntat. Sen står det typ den 22 att det är på väg. Sen 24 kommer upp, ja men det är på väg. 26 vi gör vårt bästa för att påskynda leveransen, ha tålamod. Men jag har inte tålamod, seriöst, jag vill ha mina grejer nu. För att det här är faktiskt till en kommande video som ni kommer få ta del av, såklart. Och här har jag gjort lite goda, lite bullisar också. Det är faktiskt till lite blandat, lite hem, till pappas jobb och några stycken att frysa in. De har jag faktiskt fryst in redan, vart la jag dem? Här. Men det har ni ju sett den videon. Det var faktiskt skitkul att det ändå blev jättebra resultat. För jag hade ju Bella här, min vän som är bagare. Hon sa att de var sjukt goda också. Men energin är ju inte helt och hållet där, hörni. Den sinar, så att säga. Jag har ju haft en period typ sista veckan som har varit så sjukt nedstämd. Det kändes som att det på riktigt blev för mycket på en gång. Jag skulle försöka typ sammanfatta det här. Alltså för några dagar sedan kunde jag inte prata om det här. Då hade den bara sett mig så här. Men efter en vecka så har jag börjat, jag får nästan gåshud på kroppen när jag pratar om det, men det var så sjukt mycket på en gång. Det var liksom, först och främst då, då skulle jag börja med ny medicin kan man typ säga. Och den kan påverka humöret så att säga. Ni behöver inte vara oroliga, det är liksom inget negativt eller någonting. Sen har jag ju börjat förstå att jag blev nog sjuk samtidigt. Och då förstod ni inte jag i stunden. Jag förstod det bara när jag var i gymmet och skulle springa en timme. Den här timmen, jag klarade ju den, men det var den värsta timmen typ in my life. Varje minut kändes som en plåga. Jag var så trött och det bara slog bak kroppen, för att jag har ju inte tagit en hel vecka semester sedan förra året i september. Så det var första gången jag, alltså motvilligt, det var inte så att jag frivilligt, men det, jag kom fan inte ur sängen. Jag låg och grina och grina och grina i 2 dagar. Det gick så långt liksom att pappa blev orolig. Och han förstår ju inte ens sociala koder. Så att han, så att om han förstår något, då är det liksom for real. Alltså ordentligt. Sen så hade ju mamma årsdag, vilket är den 21 november. Så det var ju som att det hade samlats så mycket på en gång, och så var det ytterligare en familjegrej som kom på tal som jag tyckte var så sjukt, sjukt jobbigt och mycket tankar, så de tankarna bearbetar jag fortfarande. Men det tog kraften ur den, det tog musten ur mig helt enkelt. Men nu börjar jag försöka landa lite i allting, försöka ta allt bokstavligen i min takt. Att även om jag innan jag kunde köra video på video på video, filma det, fota det, göra det vid sidan om, för ett sidoprojekt jag pratade om också som jag försöker beta av. Och nu kör jag bara på riktigt en sak i taget per dag. Och ibland, som min kusin sa, när jag sa att jag har inte jobbat på en vecka, jag har inte gjort någonting. Och han bara, men är det fel då? Jag bara, jag var så trött, men då ska man väl vila. Och jag tycker att det är så kul det jag gör. Jag är så sjukt taggad på att göra så mycket mer saker. Det vi gör nu är ju liksom en kanske 1/10 av vad jag vill göra och vad jag vet att mitt potential är. Men
det har nog varit ett långt år med mycket action. Jag menar, vi är ju enda kanalen. Jag tror vi är uppe i snart 7-8 månader. Vi har släppt en video varje dag i 7-8 månader. Vi är enda kanalen i Sverige som någonsin har gjort det. Ben körde 180 dagar, men vi har ju passerat det där. Vilket är helt galet att vi har gjort det. Men vi ska ladda nya batterier, planera sjuka saker också för nästa år. Det är som sagt slutspurten. Man kanske kan göra lite så här recap av året ifall ni vill. Vi får se hur mycket tid vi har till det, för att tid är någonting vi värnar om. Men jag ska ju försöka faktiskt träna lite nog strax. Så jag är lite osäker om man ska köra det in eller ute. Men jag tror faktiskt att vi kommer springa ut idag. Som sagt, innan har jag sprungit, jag är uppe i en timme nu på varje måndag och fredag. Men igår sprang jag, i förrgår menar jag, 30 minuter bara för att vakna till kroppen igen. Idag ska jag faktiskt köra 30 minuter nog och lite mage. Så det kan ju göra här på golvet. Maybe baby we do like that. Vi ska faktiskt get shit going. Och vi har ju fortfarande ett flyttkaos hemma. Exempel ligger liksom en högtalare här inne. För vi har försökt få undan precis allting. Nu har vi lagt fram lite grejer här och där. Men ni ser ju, det är rätt halvbra fortfarande. Nu börjar man ju kunna det här. För vi har haft två visningar nu ju. För de har ju en olika dagar liksom, så att fler folk ska kunna komma. What to wear? Vi är så sjukt så här, konstigt väder. På morgonen kan det vara så här 7 minus. Men sen på dagen så kan det vara, nu ska vi se typ nu hur många grader det är. Ja, nu är det 7 plus. Det är så sjukt att det diffar så här 14 grader. Jag har liksom bara känt stress sista tiden att hinna med allt. Men det är väl någonstans man får acceptera att det kanske inte är så, på något sätt vägrar jag ändå acceptera att det går att göra bara en sak 100% i taget. I refuse to accept that, guys. Jag gör verkligen det. Men vi ska ju sätta på lite långkläder. Alltså nu hoppas jag att man inte ser sin PV ute när man ska springa i en randig tröja. Då hade jag väl jättegärna haft något hetare på mig. If you are okay to say that. Tänker ni mycket på när ni tränar vad ni har på er? För att jag har ju bytt ut typ alla mina fotbollströjor. Jag hade ju två fyllda garderob eller så här hyllor med dem innan. Nu har jag bara så här typ 5 kvar, vilket är ingenting. Och så har jag införskaffat mig riktiga set med träningskläder. Men det får ju bli typ en all black till dig. Nu blev det ändå faktiskt en annan tröja. För att den är lite tunnare, lite mer flexibel, lite luftigare. För jag har ju den snygga tröjan här under nu. Och jag insåg precis... Nu, det här kommer vara den sjukaste videon ni har hört. Alltså, med så mycket som det svänger just nu i mitt humör. Det är inte varför jag inte har filmat. För att det går allt så här. Jag insåg precis, jag blev för bekväm. Jag måste börja bli obekväm igen. Vilket betyder att vi ska börja gå upp svintidigt på morgnarna igen. Vi ska börja vakna 5. För att det finns ingenting jag hatar mer än att vakna tidigt. Det är vidrigt. Så att 5 vaknar när det är becksvart och det är så första vi ska börja göra på morgnarna är träna igen. För att så vass och motiverad har jag aldrig varit. Så att nu tar vi nya tag. Vi går ut och springer nu 30 minuter. Sen så lägger vi oss här på mattan. Och nu ska det fan inte vara ordbara, utan nu sätter vi igång på en gång. Pappa har precis kommit hem också. Och gjorde faktiskt en liten smakprov på lussebullarna jag gjorde igår. De var faktiskt goda. Ja, svinbra. Ja. Sälja för en 1000 styck. Yes, sir. Ja, vi möttes typ i dörren så jag ska gå ut nu. Vi är inne. Vi har kört våra 30 minuter. Det gick faktiskt bra ändå. Det gjorde det, var typ lite segt sista 5 minuterna. Men annars har det faktiskt gått bra. Och Primo har ju blivit så len så att jag håller på att bli galen. Jag kan liksom sitta och bara dra i hennes öron typ. Hon är så jäkla gosig alltså. Men det måste ju vara typ sjukt jobbigt dock att någon kommer liksom och vrider och krullar hennes öron. Ibland typ sätter jag hennes öron i tofs. Så här. Fast det blir inte så långvarigt. Jag får ju hålla i tofsen typ. Annars flyger den ut.
För att hon är så gullig. Det är så söt, min kära lilla pony. Men, som jag sa, nu ska vi inte bara snacka. Nu ska vi köra lite mage. Så, let's get it. Normalt sett när jag är i gymmet och liksom mår asbra så brukar jag köra 4 olika övningar. Men eftersom jag kör hemma nu är det självklart kan man alltid hitta lösningar. Nu hittar jag bara på bortförklaringar. Men vi kommer köra 2 övningar idag istället för 4 och det var de ni precis såg. Och de kör vi 3 varv. Vi blev faktiskt precis klara. Jag blev lite halvtrött och vi ska faktiskt ta en kalldusch nu, den dagliga kallduschen, som vilken är underbar. Jag har varit lite hungrig snabbt så vi ska bara ta ett ägg med lite kaviar på här först tänkte jag. Och det här är ganska sjuk grej. Jag fick reda på när jag var hemma hos min PV senast och vi satt och käkade ägg att han inte hade äggkopp hemma. Han bara, vad är en äggkopp? Jag bara, vänta, driver du med mig nu? Hur kan man inte ha en äggkopp? Han bara, alltså vad har du det till? Jag bara, ja att äta ägget annars. Men är det bara vi som har den här koppar eller? Det är asnice. Så sätter man ägget så här blir det mycket enklare att käka det. Och sen kör vi faktiskt lite Kalles kaviar på också. Alltså jag måste börja dricka mer vatten. Jag tror det är därför jag blir så hungrig sista tiden också. För jag dricker inte vatten, jag har ingen syre i mig. Jag hatar vatten. Åh, det är så svårt att dricka vatten. Det är helt insane. Men. Off to shower. Och det här gör jag inte för att jag tycker att det är roligt och nice direkt. Det här är ju någonting vidrigt. Gud, hur ser jag ut? Varför säger ni? Ser helt galen ut i frippan. Liksom. Ja, men det gör jag som sagt för att släppa lite stress, hormoner och liknande saker. Nu ska ni få se mig naken. Så likea för det här. Jag är faktiskt nyduschad och jag precis körde lite mirror work. För att förklara vad det är att bokstavligen du ställer dig så här, kollar dina egna ögon och lyfter positiva saker med dig själv. Till exempel idag, jag lyfte att saker om kanske mitt utseende, du har jättefina det här, du har jättefint det. Så att intala dig saker, nu är inte jag den som kanske har sämst självförtroende. Kaxigt. Men, man ska alltid påminna sig själv om saker och det kanske är därför jag har kvar bra självförtroende. För att jag är bara ändå realistisk. Jag är absolut inte den som ser bäst ut som en super ultra dunder modell med liksom världens skarpaste linjer, har världens längsta naturliga fransar, enorma normala läppar och tight midja. Men jag har intalat mig själv att jag typ det var så länge sedan jag skrattade. Men jag intalar ju mig själv att jag typ har det. Så till slut blir det ju min verklighet. Att jag tycker jag är asgrym för att jag har sagt det högt så många gånger. Och det man ska göra är att inte tänka det bara. Utan säg saker högt eller skriv ner det. Jag jobbar mycket så med exempelvis målsättningar också. Att jag skriver ner dem. Alternativt säger det högt. För det är procentuellt, alltså med forskning kanske är fel, men det är statistik visat att om du pratar högt om dina saker, målsättningar eller skriver ner det, är det så många större procentuell högre chans att lyckas med de sakerna. Så att jag är noga med det. Och mirror work, det kan vara allt ifrån också någonting bra du har uppnått, som jag hade till exempel en tuff vecka. Jag är jätteglad liksom att du är grym som tog dig igenom den här veckan. Du trotsade dina känslor i vissa lägen, du tog tag i saker.
när tiden liksom var rätt. Så det kan vara allt ifrån någonting du har uppnått eller utseende. Jag tror att tjejer pushar mycket på ert utseende, för jag vet att många av er har, många tycker att ni har mycket skavanker, om man kallar det så. Att ni mycket saker ni inte gillar ytligt. Så att lär er älska det ytliga. Men det ytliga kommer ju inifrån. Så att må bra invändigt är ju sjukt viktigt. Jag fick precis ett ganska roligt sms också. Att jag har fått ett paket. Och det är inte då mitt Shane-paket som jag väntat på i 3 veckor. Som inte ens har verkar lämnat terminalen i Kina liksom. Det här är då någonting annat. Men det kommer komma en haul på det när tiden är kommen. Frågan är om jag åker och hämtar det där paketet först och sen kör lite middag. Mm. Ja, vi gör så. Vi är framme på kära paketombudet. Jag undrar vad de tjänar per paket för att ha det som ett alternativ. Här träffade jag faktiskt en kille senast som jag inte hade sett på säkert 4 år, en gammal vän. Lite random kan man ju säga. Paketet är räddat. Nej, men det blir faktiskt en överraskning. Ni kommer inte få se öppningen av det här i den här videon. Men ni kan få se det if you're lucky imorgon. Det blir lite så här Christmas maraton och då ingår det också att öppna faktiskt lite julklappar. Men det var också ganska sent, för det var uppdelat i 2 olika paket det här. Ena har jag redan fått så här för typ 1,5 vecka sedan. Och sen det här fick jag idag. Avskumt. Jag bara gick och tänkte på en grej så här. När jag pratade med min PV förut så sa han så här. Ja men att han vill liksom bo med sin partner innan han gifte sig. För att man ser ju varandras sanna sidor. Men jag kan inte se mig själv flytta ifrån pappa om han inte har en partner. Jag tror det här är nog omöjligt att förstå för någon som kanske inte har förlorat en av sin förälder. För att bara om jag är borta ett tag så tycker ju pappa att det är jätteroligt när jag kommer hem. Jag säger om det bara varit, jag kanske har varit borta några dagar bara. Första typ 2 dagarna tycker han att det är skönt och lite grabbtid. Men så fort det typ inte finns mat hemma, det är inte städat på samma sätt. Och liksom han har ingen att prata med, det är ingen som han har att, jag ska inte säga skrika på ett negativt sätt. Men ibland får han ju be mig dämpa mig lite, för jag är ganska högljudd ibland. Och då tycker han att det är jätteroligt i alla fall med sällskap och liksom våra kvällar tillsammans. Oavsett om vi kollar på film, om vi sitter och pratar eller vad vi än gör. Alltså jag kan inte se mig själv lämna pappa överhuvudtaget för att flytta in då med, vi säger, en kille i framtiden. Utan att han har hittat en partner. Alltså jag måste hjälpa pappa hitta en partner. Han har ju massa tjejer som snurrar. Men jag är bara så här. Han är en lojal. Förstår ni? Men sluta sladda på golvet, Primo. Vi har liksom lagt ut mattor överallt för att du inte ska sladda. Vi har gjort om hela golvet ju. Och så, jag vet inte om ni ser här. Ja, ni ser ju här liksom, det är rivmärken på hela golvet, så därför försökte jag täcka det. Och då ska ju du sladda ändå, Primo. Not good, not good. Dagens middag, den är kanske lite random för vissa som ser det här då. Men det är saltgurka, vitfisk, pepprad med citronpeppar, ris, oliver och så här sweet chili sås. Jag får ta bit för bit med clean, clean eating. Allt är faktiskt clean här utom såsen. Mm. Så. Vi börjar jobba åt rätt håll igen. Sakta men säkert. Det är så roligt för vissa av er är ju dock sjukt nyfikna på min PV. Jag har fått x antal kommentarer. Bara, när ska vi få se din PV? Kommer inte hända. Never, never, ever. För att jag visar allt i mitt liv på internet. Jag i princip kissar, bajsar, sover, skrattar, är ledsen. Jag vet alla mina närmaste relationer. Superpappa. Jag har sett lite av Lisa, Ebba, Freja någon gång har ni sett också. Rätt länge sedan. Någonting ska man få ha kvar privat och det är faktiskt ens kärleksliv. Innan har jag kunnat liksom, då kan jag ju tro jag aldrig visat folk. Men liksom när vi har varit på någon day, dubbel date, jag har super liksom
filmat runt och kunnat skoja. Men nu är det faktiskt på riktigt. Så att då är man lite mera försiktig. Och som sagt, det här är ingen kille överhuvudtaget som definitivt inte håller på med sociala medier. Det har jag alltid sagt, det finns nog ingen mer avtändande än en kille som har sociala medier. Sjukt äckligt. Så jag förstår inte folk som är tillsammans med någon kille och så gör den typ ett klädsamarbete. Det är mina preferenser bara. Jag säger som pappa, man vill väl inte ha en tönt. Han vill ju, pappa bara, jag vill ha någon med lite action. Jag vill inte ha någon jävel som sitter och virkar hemma. Jag vill ha någon som gillar lite action. Och jag är väl lite samma där. Jag kan liksom inte ha en hel tönt. Då kör man över dem. Jag har fast dejtat en tönt en gång. Stackars kille. Då märkte jag att det går inte. Det är, man respekterar inte frågan tillräckligt då. Och då förstår mig rätt. Du menar inte jag tönt i kriminell kille. Det vill jag överhuvudtaget inte ha. Men någon som är lite tuff i sättet, lite kaxig, som kan säga emot lite också. Det är viktigt. Kära far är tillbaka. Har precis vunnit sin squashmatch. Nej, nej, just det. Just för det. Du är ju en loser. Du förlorar ju bara. Hur kändes det då? Jag vill inte prata om det just nu. Ja, nej, men vi har ju faktiskt en annan faktiskt väldigt sjuk incident. Som jag nämnde ju det här att vi hade köpt ett minihus innan och det blev blivit liksom jätterörigt kring det. Och det var ju precis innan jag åkte till Dubai som det hände. Och det är ju så sjukt faktiskt med minihuset att det till och med är rättegång på gång ju. Helt insane. Jag tror vi har teamsmöte med advokaten imorgon. Alltså det är så sjukt. Oj. Men kommer du behöva vara på plats då under rättegång? Ja, det lär man ju vara. Ja, det är så. Alla, då ska ju hela, alla de här clownerna som är inblandade måste ju komma. Ja. Nej, det är sjukt alltså vilken soppa det har blivit. Och när tror man att den kommer bli av då? Kan ta 2 år. Ja, det är så. Ja. Wow. Ja, med tanke på tempot i Portugal. Alltså vi, du insåg det typ när du var där senast. Att de har ju som sagt ett annat tempo än vad vi tempo, har i Sverige. De har inget tempo. De vet inte vad tempo är. Vet du vad man skulle kunna jämföra lite med? Norrländskt tempo. Nej, det här är 10 gånger värre. Va? Det här är så... Du måste, om du ska få en portugis att göra någonting så måste man fysiskt åka dit. Fejsa snubben eller tjejen eller vad det är. Och prata med dem på plats. Och kanske då kommer de igång och gör någonting. Du kan aldrig mejla och tro att du får tillbaka ett mejl inom 3 dagar. Ja. Och ett mess liksom. Det är bara bingolott om det kommer tillbaka något överhuvudtaget. Ja, det är faktiskt helt sjukt. Ja. Alltså, de har ju ingen så här kontakt att man kan ringa och be dem göra någonting och liknande på så sätt. Så att de är lite efter i tiden. Det är väl så man ska bli då när man blir pensio. Man ska bli lite efter. Ska man sitta där liksom? Hur gammal är du? 53 nu va? Tror jag fyller. Det tog tid att svara på. Va? Ja. Nice. Du är snygg som en 43-åring. Precis. Det är ganska sjukt dock att din bästa vän är... Vad är David? 45? Mm. Är han det på riktigt? Eller, oh, 40, är han äldre? Nej, han är 45. Han fyller den. Han är den. Bara en liten puppy. Ja, alltså. Ja. Som hänger med the big dog. Så att det är lite skillnad. Det är som att min bästa vän ska vara 4 år gammal just nu. Typ. Det är det, 20 år skillnad. Men du vet ju det, alla vill hänga med kungen. Ja, det är så. Alltså jag brukar säga så här då. Det kostar att hänga med de bästa. Ja, men hörru, hur kul är det att hänga med någon som inte kan röra på sig, som inte kan vara ute och supa till 5 på morgonen och dela på en flaska whisky och lyssna på musik och jaga lite pök? Ja, du vill ha en sån. Förstår du? Känner jag en 60-åring som är, ja då är det går ju inte. De kan inte göra någonting. Det blir inget roligt. Så att, och han åker ju hoj, han älskar ju ut och grejer. Ja, så ni brukar vara ute till 5 och kröka. Åh, fan. Man passar väl på när man håller på liksom. Det är väl ingen idé att göra halvdagen. Nej, där känner jag lite samma.
när man väl slår till ska man fan slå till. Men du dock mellankröker ju ändå en hel del, pappa. Vad är det för typ något? Varje helg småkröker ju du. En halv flaska whisky på fredagarna. Alltså det är helt sjukt. Det är sjukt. Perfekt. Jag hade fan varit rund om fötterna om jag hade sänkt en halv flaska. Perfekt. Så börjar man i tid framåt direkt när man kommer hem från jobbet vid 4:30. Ja. Så man klar vid 10-rycket. Käkar man lite. Går man och slaggar. Ja, men du har ju dock börjat bli jävligt sliten på lördagarna nu. Nej. Jo, jag kan säga att du är inte uppe liksom 7:30 som du var förut. 7:30. Ja, det är lite lägre tempo på gammal gubben. Men hur känner du att bo med mig då? Gå. Att bo med mig? Det går bra. Det går bra. Ja, vad är det för fel med det? Du säger ju alltid att du vill bo med mig liksom, och du tycker att det är tråkigt när jag är borta. Ja, det blir ju det efter ett tag. Ja. Men då har man ingen att tjafsa med. Ja, det är det. Alltså, det är kul ändå att vara med mig. Ja. Jag tycker om att vara med dig också. Ja, det är klart. Det är faktiskt roligt. Var med dina barn. Det sa Svullo innan han gick och hängde sig. Hur sjukt är det då? Ja. Det är fan inte klokt. Ja. Hur världens gammal var han? Ja, han blev inte gammal. Var 18, 35. Va? Jag tror det. Han var lite sliten alltså, men problem hemma, och det är helt sjukt. För han sa det, han tjatade hela tiden att var med dina barn, det var liksom grejen, det var livet. Aha. Så mådde han så jävla illa så han gick och hängde sig. Det är fan inte klokt. Helt galet. Eller och pappa håller ju på att använda sin kära flickväns pasta nu som han ska koka. Jag har ingen flickvän. Det har du ju visst. Du är ju kär i henne. Nej. Jo. Nej. Men däremot äter jag upp pastan som jag köpte till henne nu, för att nu är hon ju inte här. Så då har ingen... Hon kommer aldrig komma hit någon mer, tror jag. Är det så? Ja, hon gillar inte att vara här. Hon gillar inte mig heller. Hon tycker jag är... Jag vet inte vad. Varför gillar hon inte dig då? Jag vet inte. Har du inte frågat det liksom? Ja, jag sa... Jo, men jag... Vi var ju lite... Vi var ju tillsammans ett tag, men sen så... Var ni tillsammans? Ja, men det var ju länge sedan. What the fuck? Och sen kul så... att du säger det här till mig nu liksom. Och sen så, ja, men sen så blev det väl inte så bra. Och så orkade inte jag längre, utan då bröt jag. Dumpade du henne? Nej, det gjorde jag inte. Jag dumpade inte, men jag orkade inte. Ja, det är väl med andra ord, dumpa någon. Är det det? Ja, du gör slut. Nej, det gjorde jag inte. Ja, men jag pallade inte just då. Jag orkade inte krångla med tjejer överhuvudtaget just då. Jaha, men nu pallar du det, eller? Kan man väl göra. Han har ju då börjat träffa henne igen. Ja, men och vi, han är kär i henne. Vi fikar bara nu. Det där är så jävla skitsnack. Du är kär i henne. Nej. Jo, det är du visst. Vi fikar bara. Varför kan du inte erkänna att du är kär i henne då? Nej, det behöver man inte vara för att åka och fika med någon. Fast du är ja, men det där tror du hela tiden. Har du inga killkompisar? Nej, varför skulle jag ha det? Lyssna. När du lirade tennis förut, så här, du hängde ju mera med grabbar än tjejer. För tjejerna var så jävla jobbiga. Var du kära i alla grabbarna då? Aha, men vänta, du tror så här då, att jag ska vara vän med någon jag har varit tillsammans med och dumpat, tänker du? Nej, inte så, men om du känner grabbar som du polare med. Ja, men är du bara polare med henne? Ja! Du sa ju själv för en minut sedan att ni har varit tillsammans. Ja, men det var ju 100 år sedan. Jaha, så då glömmer man det om det passerar 6 månader. Ja, då behöver man inte bli kär igen, man kan vara kompisar. Så hon är med på det, att bara vara kompisar? Ja. Ja, det tror jag också. Ja, vi ska på konsert nästa vecka. Ja, men alltså du... Hon tror ju då att ni ska bli tillsammans igen. Nej, det tror jag inte. Jo. Nej. Vilken tjej skulle inte tänka det om en kille man har varit tillsammans med? Hon tycker bara kul igen. Att hänga lite. Så hon tycker bara det är kul att hänga? Absolut. Alltså fy fan vad du ljuger. Nej, jag ljuger inte. Jag ljuger aldrig. Jag säger som det. Ja, hur tycker ni att det här låter? Låter det rimligt att vara tillsammans med någon, dumpa den, sen 6 månader senare, inte 6 år, då börja träffa den igen, men då är det bara som vänner. That's a lie. Nej. And you know it. Nej. Okej, så då kan du fråga henne då. Hej, är vi bara vänner nu? Hon känner också att hon inte vill bli tillsammans. Hon vill bara ha någon att ha lite kul att hänga med. Fika. Har hon gå sagt på det? Ja. Så du menar att ni har haft det snacket? Ja. När då? Förra veckan. Driver du? Nej. Hade ni det face to face? Ja. Ja, tjena mitt bena att du har suttit och pratat om det här. Jag var ju hemma och sen och fika. Och då pratade ni om det? Absolut. Vem tog upp det först då? Fan vet jag.
Ja, men vem tog upp frågan? Det är ju inte du då, det med säkerhet. Det spelar ingen roll vem som sa det. Vi kom in roll på ämnet lite snabbt. Ja, hur kom ni in på ämnet då? Ja, vi satt och chattade lite. Om vad? Ja, allt möjligt. Att, ja, det är kul att ha någon att hänga med och göra lite grejer med. Ja, du borde fråga mig mer ofta, sa hon då. Ja, men då går vi, ska du med på konserten då? För jag hade ju redan bokat biljetter med. Ja, jag vill hänga med, så. Då är hon gott och väl kär i dig. Bara för man ska gå på en jävla konsert behöver man väl inte vara kär i någon? Jo, pappa. Slut. Jag kan säga, när jag gör aktiviteter, då är jag kär i den personen. Ja, det är bara för att de har pröjsat. Nej, alltså det där stämmer inte. Utan... Hörru, min pasta har kokat en kvart nu. Är den klar eller inte? Men vadå? Betalar inte du när du är med henne? Aldrig i livet. Hon svissar mig ståla för biljetten idag. Ja, men för en biljett då. Men av allt ni har gjort, du delar då på noter när ja, vi är ute. Ja, jag björrar lite då när vi ja, hängde. Du, ja, annars har du skämt annars, ut dig. Ja, exakt. Du säger det. Killarna måste betala. Ja, men vad fan, är du oduglig eller? Nej. Seriöst? Jag gillar inte att betala. Jag vill ha gratis. Ja, synd att du är född till kille då. Du valde fel kön. Ja, jag vet. Hörru, jag märkte. Man behöver inte vara tillsammans. Man kan ha en dotter. Som en tjej. Det är lika illa det. Fy fan. Nej. Hörru, jag har varit som en bankomat i 25 år snart. Nej, vad du ljuger. Jag bjöd ut dig senast på middag senast i fredags. Jag tar tillbaka det. Ja, alltså kom igen. Ja, alltså, några år har du ju på nacken. Men inte liksom... Men nu till kuggfrågan. Är pastan klar pappa, eller inte? Pappa, den ska koka typ 30 minuter. Det kan inte vara sant. Då blir det bara gelé kvar. Ja, men du ljuger, du lurar mig. Nej. Pastan ska inte koka i 30 minuter. Ja, men prova smaka den där då. Jag går och tar upp kartongen i soptunnan. Ja, men smaka den. Nej, så får du väl se. Nu ska jag läsa på den där jävla. Ja, nu går du ju som en pensionär också. Ont som fan i min ljumske. Herregud, vad pensionäret gjort. Ska du på lite öppna den? Ja, det kan du göra fan på, för du lurar mig bara. Du kommer bli gelépasta där. Vad står du här nu? 11 minuter! Ja, men... Fan, jag ska upp nu. Akta. Du kan inte fiska för dig med köksspaden. Ja, men, nu är så det du brådis. Tycker att, ja, jätteintressant. Titta. Fan, det här måste vara högsta tempo. 30 minuter, vad är det dummaste jag har hört? Ja, men pappa, du ser ju att det är asäckligt. Jag ser att det håller på att bli... gelé av alltihop. Ja, men det blir ju oavsett hur länge du kokar den. Nej, för det är glutenpasta. Det smakar väl huggor, men det skiter jag i. Det är pasta i alla fall. Ja. Om man ska ha pasta till köttfärssås, så enkelt jag är det. Erbjöd ju då ris som jag hade gjort, men det dög inte. Nej, man äter inte ris och köttfärssås. Så va. Och sen... Har du ätit upp ett smörpaket? Nej. Jag äter så mycket pepparkakor så jag har ont i magen. Åh, fan, äckligt. Va? Ja, smaka pastan va? Nej. Inte shit, vad god. Jag måste göra ordning den först. Ja, den var fan fruktansvärd. Ja, den smakar annorlunda. Ja, den smakar kartong, smakar det. Glutenfritt. Men dock vart den här inte slimy, vilket det alltid brukar bli. Kanske bara för att du kokade den exakt på rätt tidpunkt då. Men... Hörru, vad fan är pastan då? Här va? Vi har faktiskt nått ett slut. Har ni lite uppdatering vad som har hänt liksom, med vårt kära hus också i Portugal. Vi är upp mot en rättegång snart. För tillfället ska pappa avnjuta lite pasta. Jag ska faktiskt ta ett varv med Primo för klockan är sent. Klockan är 8:30 och idag ska jag försöka släcka vid typ 10:30 som senast. Så att, tack alla ni som har kollat dagens video. Energin börjar väl sakta säkert. Hoppas jag kommer tillbaka lite. Så att, vi ses i nästa video när vi ses.